Ich habe auch noch um William Heinesen, den du akkurat gewählt hast, den du kallst Myndlistamäver. Ja. Wie war das Endemal, das wir hier haben? Ich habe eine Anheit von Sprotan und von Janard Mikkelsen, um zu gewählt haben, um William Heinesen zum Myndlistamäver. Das ist wirklich spannend. Ich war wirklich erinnert, dass er mich gewählt hat. Jag skriver en text till Bojtjena och ett annat så är att finna fram till myntorna. I hejen något som en värhån är och för myntor är det. Och ja, jag har alltid huggt av myntorna som jag vill. Och alltså, min person är ju här i havn och inte följt runt omkring. Är det så att detta är alla myntorna som jag vill ha med? Oh, nej, det är det avgörst inte. Det är avgjort inte. Det är en man som bara undras då hur produktiv William är. Det är inte mark för hur snäggt han har gjort. Hvis man skulle sagt att nu skulle vi visa alla mynter så måste det komma en trojsorn bind med det. Så det är absolut inte alla. Men jag halte att det är ett äggliga brakt urväl och ombåar det som William arbetade vid. Han har några avvis tema som han tog att roja efter flera fyr. Och jag har så visst några dömer på att han imenska teman. Och jag hade jag finns de flesta tema vi. Men här är också självande som... Jag kan tjocka med andra att det är en ting som jag kan inte säga.